1999. Den 12-årige pojken ligger på rygg i det vildvuxna gräset och andas med korta andetag. Augustinatten är mörk och varm. Lukten av järn från färskt blod blandas med doften av ängsblommor. Och han tittar på den ofantliga himlen med stora, klarvakna ögon. Himlen tycks full av lysande punkter. Även inuti stjärnbilder som Stora björnen, Cassiopeia och Orion trängs mängder av andra små stjärnor om utrymmet. I ett långt stråk längs himlen ligger stjärnor så tätt att de bildar en vit dimma. Vintergatan. Pojkens mellanstadielärare berättade en gång att solen bara var en obetydlig prick i utkanten av Vintergatans galax. Och om solen var en obetydlig prick, vad var då jorden? Ett gruskorn, knappt värt att notera. Det hade varit svårt att ta in. Det var som att ingenting man gjorde spelade någon roll. När pojken nu ligger på ängen och stirrar upp i den ofattbara ändlösheten önskar han att det var så. Att inget spelar någon roll. Att det som hände ikväll bara ska försvinna i galaxens jättelika myller av andra saker som inte spelar någon roll. Den andra ligger bara någon meter längre bort i det höga gräset. Pojken törs inte vända huvudet ditåt och titta. Han hostar, känner smärtan i revbenen på högra sida. Fukten börjar tränga igenom t-shirten och han blir medveten om systrarnas höga läten. Han tycker inte om ljudet, det är som om skriker för att skvallra. Här är han, vi ser honom. Pojken vet att han inte kan ligga kvar här längre. Han måste vidare, men han är så vansinnigt trött. Han känner hur kroppen trycks neråt i marken som om jorden accelererar. Stjärnorna kommer närmare. Vintergatans vita stråk blir tydligare. De djävulsansikten som döljs i de mörka hålarna bland stjärndammet. Tommy är bort bara, ut i rymden. Ut i den stora glömskan.